Snake'de pası da şuradan böyle. Ama ben et atıyor adam. Ben tutuyorum. Nice. Nice Nate, nice Nate. Sağ ol. Sağ ol. Hon är här, hon har redan stängt upp. Hallå. Nej. Nej, det var en på vänster flank för orange. Nej, det kan hända. Vi måste ha ett orange vin. Hedlund. Ja, jag tror ingen rest då. Vi måste ha ett orange. Ja, det där cheater. Nice. Jag ska pröva det direkt. Ja, det har jag gjort. Oj, det är stund över. Passiv då. Nice.
Sett deg i bilen, sett deg i bilen, og så skyter du akkurat bilen. Hva er det? Herregud, hva er det slags bot der? Det er på høven der oppe. Hva er det botet der? Alle dager. Skatte han ingenting. Der skatte han. Yeah! Chicken dinner!